Jag heter Rebecka Wahland och jobbar på Stockholms läns museum som konstintendent. Och vi befinner oss här i Kungsträdgården, mitt i Stockholm. Det är den 27 mars och ändå är det alldeles grönt. Det har börjat prunka här i häckarna runt omkring. Och här finns ett konstverk som består av två kaniner. De är gjorda i granit och den ena står upp. Han eller hon eller hen har fått en fin virkad halsduk på sig av någon vänlig själ. Och den andra ligger ner som om den bara just har vält omkull, pladask och inte kan resa sig upp. De ser ut som två stycken stora gosedjurskaniner. Men hur gosiga är de här egentligen? Ja, de är gjorda av konstnären Marianne Lindberg de Geer. Och hon har gjort kaniner förut. Hon har gjort en kanin i brås, en jättestor kanin. Och kanske att du känner igen de här kaninerna från andra platser i Sverige. De finns också utanför Dunkes kulturhus i Helsingborg och även utanför Skellefteå museum. Och Marianne Lindberg de Geer, hon har gjort kaniner och hon berättar att hon är fascinerad av kaniner. Av ett skäl. Ett skäl är att hon har tänkt mycket på en saga, Alice i Underlandet. Och där finns det ju en kanin som springer omkring och har väldigt bråttom. Och så skriker han också Marianne, Marianne hela tiden. Och hon heter ju då Marianne Lindberg de Geer, så det finns en koppling. Men hur gulliga är de här egentligen? Ja, de har en ganska intrikat titel. Titeln på det här verket är A Study in Unhuman Sexual Expectations. Så vi förstår att det är inte så oskyldigt de här kaninerna ser ut att vara. Vad är det som har hänt och varför ligger den ena ner och varför står den andra upp? Har det hänt någonting här? Är det några förväntningar, sexuella förväntningar som har varit inhumana? Är det så att den här kaninen har blivit utsatt för något? De ser ju identiska ut i första anblicken, men det finns en sak som skiljer. Och det är, om du tittar på ögonen, så de svarta pupillerna, de har åkt ner på den liggande kaninen. Som att den är lite avdomnad. Så någonting är det som inte är som det ska vara här. All konst har ju en slags inramning. Om du går på ett konstmuseum så kan du se att det finns tavlor som har olika ramar. En del är förgyllda med mycket ornament, en del är väldigt enkla. Rammakare, det är också ett yrke. Och den offentliga konsten har också en ram. Och de här kaninerna har fått en väldigt fin ram med den här gräsmattan, men också även med häckarna runt omkring. Som skapar en slags rumslighet. Ja, som att man kliver in i ett annat rum där de här kaninerna verkar. Och där det finns där titeln till det här verket skapar en slags laddning mellan det här oskyldiga uttrycket som kaninerna har.